Hej och välkommen till Assa Abloy Opening Solutions. Jag heter Mattias Salén. Och jag heter Björn Karlsson. Vi ska idag presentera en ny serie av produkter som är till vårt ARX säkerhetssystem. Det är 4 stycken och de går under benämningen som ARX Power 1908, ARX Power 91.01S, ARX Power och ARX Power Box. Vi kommer börja med att presentera kapslingen till ARX Power-serien. Den innehåller en mängd olika intressanta saker. Till att börja med så är kapslingen gjord i pulverlackerad vit plåt och är en stabil konstruktion för att den ska vara enkel och bra att montera på väggen. ARX Power-enheten innehåller även en mängd olika kabelgenomförningar både på baksida, ovansida och undersida. Vi kan titta lite grann på baksidan på enheten. Kan du berätta lite Björn vad du har tänkt här med alla de här enheterna? Jo då, vi har ju som ni ser här så finns det ett antal stora hål i själva produkten. Ungefär i mitten av enheten finns det 3 och även ovanför så finns det 3 stycken hål. Det vi har här är tanken att du ska komma in med kablar. Och det finns även vikt plåt här så att du kan sätta fast med buntband så att du kan ha en stor mängd kablar här för ett enkelt montage. Skulle inte det här passa dig så finns det även förberett för produkten ovantill ett antal stora hål som vi kallar för breakouter. Det finns även ett mittenhål och ett undersida som även där passar även ARX Battery Box. För montage av ARX Power på väggen så finns det ett antal olika hålbilder på baksidan. Björn, kan du berätta lite om de olika hålbilderna? Ja visst. Som sagt, att den här produkten är ju en certifierad produkt. Det betyder att det finns små bulor här, ett antal valfria hål som man ska göra för att montera produkten mot vägg. Det finns också ett tydligt nyckelhål här i mitten där jag kan sätta upp en skruv på väggen och hänga upp enheten för smidig montage. Men vi vet ju att det här är en ARX säkerhetsprodukt både för larm och passer och det kan bli väldigt mycket kablar. Då har vi tagit fram ett smidigt tillbehör som medföljer produkten, det är en plastadapter. Det jag gör med den plastadaptern innan montage, jag trycker dit den så och den sitter kvar. Och det följer med då 4 stycken sådana här enheter. Det gör att jag har nästan 2 cm mot vägg och har plats för mycket kablage. På framsidan av ARX Power-enheterna så sitter ju locket. Locket har lite saker att tänka på faktiskt. En av dessa är ju en diod för driftindikering. Björn, kan du berätta om framsidan? Ja, om vi tittar här, vi har en väldigt snygg klinisk design. Men vi har någonting som sticker ut som Mattias benämnde. Det finns ett litet hål här för en lysdiod som hela tiden visar status på enheten. Den går också att stänga av om man inte vill ha den. Det vi kan göra här med locket är att vi har 2 stycken skruvar. Vi öppnar dem med en vanlig standard PH2-mejsel. Vi kan enkelt öppna lådan genom att föra locket neråt. Och vi kan hänga den under så att vi slipper springa upp och ner på en stege. Sitter faktiskt skruvarna fast kvar i locket också. Men som sagt, vid en nyinstallation så kan det vara väldigt mycket kablar. Och även en hängande lock kan vara i vägen. Vi kan när som helst, i valfri vinkel, lyfta av locket och ta bort det ur enheten. Utan att det finns någon kabel mellan lock och själva huvudenheten. På insidan av ARX Power-enheterna sitter inkopplingskort och strömförsörjningsdel i ovankant. Lite grann beroende på vad det är för enhet. I nederkant finns det plats för batterier i allihopa. Kablar är redan förberedda för inkoppling och så vidare. Men det finns lite små detaljer på insidan som är av intresse. Sabotagebrytaren har lite intressanta funktioner, Björn. Ja, det stämmer. Det sitter då en sabotagebrytare i mitten av själva lådan. Den är då kopplad och klart så att larmerna kommer automatiskt in i ARX säkerhetssystem. Det är en extra kraftfull sabotagebrytare för att inte gå sönder och klara tuffa bruk. Den är även nedmonterad för att inte när du drar kablar fastna helt enkelt.
När du köper själva produkten så är den förberedd för larmklass 1. Det betyder när du bara öppnar själva locket. Vill du ha högre krav, då kan du då ta bort en skruv, fästa plåtvinkeln mot väggen, så är det klart. Vi har också plastadapter för att få ut den extra mycket mot väggen. Då kan vi helt enkelt lossa själva skruven ner till och vinkla mikrobrytaren där det även funkar till plastadapterna. Batterier monteras i nederkant på enheten och det finns två olika storlekar. Men hur dessa monteras, kan du gå igenom det, Björn? Ja, det stämmer, Mattias. Det finns ju två stycken. ARX Power-serien stödjer två stycken batterityper. Ena då är det lilla 7 amperes batteriet eller det stora varianten 20 ampere. Det man gör helt enkelt när produkten kommer är att den har en batterikabel som är då anpassad för att hantera bägge två batterityperna. Vi skruvar två skruvar i mitten. Vi tar upp själva locket. Vi stoppar in batteriet här. Och även nästa batteri om man har det. Dra tillbaka den där. Så, dra dit skruvarna så sitter batteriet fast. Det som följer med också i produkten är också en hängsäkring emellan som man då ansluter emellan. Vill du använda mindre batterityper, ja, då ställer du dem helt enkelt så och kopplar in. ARX Power 9008 kommer med 9016 CPU-kort och basloopkort 9014 som monteras i ovankant på enheten på färdiga platser. Det kommer även med en påse med en del tillbehör i, Björn. Ja, det kommer en komplett med en enkel instruktion. Det kommer med skruvar för all montage av kort och tilläggskort. Det följer med 4 stycken plastdistanser mot vägg, 4 stycken gummimembran. ARX Power 9008 är för små till medelstora delar av ett ARX-system. Och det finns flera tillbehör till ARX Power 9008. Kan du gå igenom några av dem, Björn? Längst till vänster så ser vi då ett MIO-kort. Här kan vi då antingen sätta ett MIO eller MIO Slave. Vi kan även utöka till 8 dörrar genom att sätta ett 4014-kort. På själva huvudkortet till strömförsörjningen så sitter det 2 grupper ut här. Skulle behovet vara flera grupper för individuell avsäkring så kan vi då komplettera med ARX Power Fuse 05. Det betyder att vi får totalt 6 grupper ut i systemet. ARX Power 1908 hanterar alltså 8 stycken dörrar och en omfattande larminstallation. Den har även ett kommunicerande strömförsörjningsaggregat som skickar upp larmer och händelser till systemet. För larmklass 2 så kan man enkelt köra larmöverföring direkt ifrån CPU-kortet via nätverk. Men för de högre larmklasserna, 3 och 4, Björn, vad behöver man göra då? Jo, då kan man då komplettera med vår nya ARX-kommunikator som är alltså godkänd upp till klass 4. Vi behöver också sätta själva borrskyddsdetektor i locket för att uppnå klass 4. Så hela enheten är alltså förberedd för larmklass 4? Det stämmer alldeles utmärkt. Du kan bara köpa en produkt och komplettera efterhand. Den här ARX-kommunikator, är det en separat produkt eller hur... Hur använder man den i ARX-systemet? Det är en separat hårdvara som vi köper löst. Den möjliggör också att man kan skicka larm dubbla vägar, både på nätverk och mobilt. Och allting konfigureras ifrån ARX-klienten? Det stämmer. ARX Power 9101 S kommer med en LCU 9101 och tilläggskort SIO 64. För inkoppling av larmpunkter. Den här lösningen är för lite mindre satellitinstallationer till ett ARX-system. ARX Power 9101 S är ändå en kostnadseffektiv lösning enligt larmklass 2. Du kan ansluta en dörrmiljö med både in- och utsidesläsare. Den har 7 larmingångar för att hantera larmgivare och även hantera virtuella larm. Ingångar som exempel du kan få från våra lås.
För att få in fellarm från power supplyen så har den helt enkelt en färdig kabel med plint. Jag jackar in den och programmerar i ARX så det är färdigt att köra. ARX Powerbox är en enhet där man vill utöka batterikapaciteten vid installationen. Batterierna monteras i nederkant på kapslingen och i ovankant så sitter det två plastkassetter förberedda för att montera kort för fler och in- och utgångar som SIO 12-3 eller kanske en DAC eller vad man nu behöver mer. Vad kan man mer göra med ARX Powerbox? Jo, det här är en box som är då certifierad upp till larmklass 4. Du har ett tydligt kablage för batterierna. Du har även samma sabotagebrytare för att skydda enheten. Och vi har även i påsen som följer med plastadaptare och genomförningar. För det är så att den här kan även bestyckas, som Mattias sa, med olika kort. Och då är det smidigt att kunna få in och ut kablarna. ARX Power är en enhet med många möjligheter. Den har utrymme för batterier i nederkant. Den har färdigmonterade plastkassetter i ovankant för larmkort eller dörrkontrollenheter. Den har en strömförsörjning om man behöver mer ström till sin anläggning. Kan du berätta lite mer om enheten, Björn? Ja, det här är en larmklass 2-enhet. Den har då 5 ampere inbyggd och vi kan även ha larmkommunikation. Eller om du saknar kommunikation så kan du helt enkelt utnyttja vårt balanseringskort som kopplas till en valfri ingång i larm i ARX. Till ARX Power har vi flera olika tillbehör som enkelt kan monteras på plats. Björn, kan du visa lite? Ja, framför mig här har jag olika typer av larmkort. Det jag gör helt enkelt är att jag tar mitt kort. Stoppar den i nedkant. Så, sätt. Och sen trycker jag till här. Så. Jag kan även ta mitt andra, ett SIO 12-3-kort. Stoppa in. Och trycka dit. Det går även att komplettera med skruvar för att uppnå larmklass om behovet uppstår. Även ARX Power Fuse kan jag också enkelt trycka dit. Du trycker dit med släppfästen. De här skruvarna som man skruvar fast dem med, följer de med? Eller de följer med i påsen